Jag har gett upp på min skrinnarkarriär. Ja. Och osten har vi inte kollat. Är det du som är Olle Olsberg? Ja, då har vi fan vad kommer rätt. Du vet att fan, jag känner igen dig. Trots att jag har det här på mig. Det är han som är med i TV och skickar det nu. Ja, han som är med i Tips Extra, va? Ja, när du var liten. Det är förstående. Fast har du varit i Amerika? Jo, det är det som skiljer oss åt. Telefonen var det? Ja. Oj, jösses. Vad vill du ha? Där får du. Tack, tack. Nu försvinner allt här. Nu får du snabba er. Det är bara att ta. Du, Olsberg. Vi har jobbat där borta på andra sidan, vet du. De rev ju den där jävla verkstaden där, så vi fick ju nästan som vägen. Nej. Vet du, de byggde motorväg där borta vid Reynos. Skroten där borta vid Reynos. Sen körde han runt Körkösken så över bron. Kolla, där har han fan med bron också, vet du. Fan, ser du den härifrån? Ja, just det. Det är inte roligt, vet du. Vad fan gör du här för något? Ja, du är länge vettigt här. Nej, det här avbrottet var ju... Nej, kör i. Har du mycket kvar eller? Nej, vi har ju... Vi stör er inte då på något sätt. Nej, det är kvar. Vi måste flytta in. Vi kan bära in lite grejer där så länge så kan du köra. Ja, det är bra. Det är bara att titta. Filma Olsberg. Han har alltid roligt att säga. Han är ingen Einstein precis. Nu förstod jag inte vad du sa. Du får kolla här nu. Vi bär in grejerna så kan du hålla på. Du är förresten. Ja. Det är inte Olsbergs bil det här möjligen. Jo, det är den. Jag ser, och vi tar upp, jag ser att det har varit en singelolycka. Ja, det är det. Det är solskyddsfaktor 15. Ja, du är i Kalifornien. Ja, det är alldeles det. Vet du vad han kallas för i Norge? Nej. Lusekofta cabriolet. Jag kan ju ta. Ja, det är det. Du kan bära in lite grejer här, och ska vi kolla här så du vet. Är det jacken där? Ja, det är helt okej. Vi kommer att köra in bilar därifrån. Och så kommer butiken där borta. Och sen så ska vi försöka ordna... Helt, det var papper då. De slänger vi. Ser du det här? Har du sett det? Ser du det här? Nej, det är ju bara du. Det är jag! Ja, det har vi ju. Det är gamle Marianne. Det ska vi kolla här, det kan inte ha längre så här. Och därmed har vi bordlagt den här frågan. Vi får kika på det här, tror du. Ja. Är det det som är det? Vad är franska revolutionen mot det här? Vi ska bara känna på lite under det här, vet du. Och ja. Ska vi snart få ordning på det. Stackars pizza kille. Vill du ha pizza? Är du kvar än? Nu ska vi se här för du... Vi ska ha smörgropa! Men vad i sin dag gör du med din kola? Vad hittar du på med din kola? Hela mitt program! Vi ska ha smörgropa här nu! Du måste ha det, men det är ju dåligt! Ja. Vad är detta? Ja, du luktar vin. Nej, det är inte vin i sådana. Ja. Nu ska vi se. Vi får ta bort det här. Nej, det är absolut inte. Vi får ta bort detta. Absolut inte. Vi får ta med skiten här. Håller du den i den här? Oj, oj, oj. Ja, nu går det.